ta en tur till Kvibergs överskottslager. Här hittar du stort utbud av fordon, maskiner, entreprenadmaskiner, släpkärror, lastbilar och militärfordon och material direkt från försvaret. Ett varuhus med verktyg, hem och hushåll, partier av märkeskläder, trädgårdsavdelning, elartiklar, hygienartiklar, militärkläder och mycket, mycket mer. Vid köp av byggmaterial så kan vi lämna offert och du kan som företag lägga upp konto. Du kan köpa bilar och maskiner på avbetalning eller så kan du leasa. Kvibergs överskottslager är det enda försäljningsställe som är kvar med denna unika bredd av olika varor på en och samma plats. Här kan man hitta allt från tandpetare till grävmaskiner. 2009 sålde vi cirka 2500 fordon. Välkommen till Kvibergs överskottslager.